Okej, vad sa du nu? Den fyra nyanserna brunt. Den går direkt till final. Så grattis, du får alltså följa med till Thailand. Hänger vi dig på Thailands kroken där. Sen har vi den gröna, tycker jag ändå en. Det är min favorit. Ska den med? Ja. Den får med. Gröna. Får med till Thailand. Sen har vi lite... Hur många sa vi att jag fick ta med mig max? Max 5, men helst 4. Helst 4, okej. Okay. Så då har vi... Jag tycker den här Marco Polo, den funkar ändå till liksom ett par... Blåa shorts. Ljusa också. Ja, den är inte så jättehögt. Den ligger inte så jättehögt på din. Nej, okej. Okay. Sen vet jag inte den här då. Den här känns lite som att det är en sån här liten bubblare liksom. Men den har inte riktigt kommit ända fram på något sätt. Den är lite tveksam. Ja, okej. Okay. Men den här Emilio då. Som sa, den satt lite tajt men... Den vita tycker jag ska med i alla fall. Den vita? Ja, den här. Den är du lite osäker på, ja. Ja, jag är lite osäker på den. Ja, vi... Ja, jag vet inte riktigt. Det blir jättesvårt här. Varför kan jag inte få med alla för? Då behöver jag inte hålla på så här och välja ut några. Alltså, den på golvet här, den blir dumpad direkt. Nej, den har nog bara ramlat ner, tror jag. Nej, det är ju Marco Polo. Usch, kan vi inte bara käka frukost och glömma det här ett tag? Nu blir det jättesvårt.